på väg ut ur Stenungsunds hamnbassäng ut mot startområdet, och vi är inte ensamma. I årets upplaga av Tjörn runt är det 538 båtar som har anmält att de ska komma till start. Nu blåser det inte mycket och ni ser att de får ta hjälp av varann, och vi har tagit Långedras sjös IF-båt på släp för att de överhuvudtaget ska hinna ut till startplats i tid. 4-5 sekundmeter är det utlovat igår från sydväst. Idag på morgonen när vi vaknar så blåser det snarast ifrån ost. SMHI förnekar sig inte. Men det är ju inte lätt det här med vädret. Men det är inte bra det här med vädret. Vi vill ju ha en fartfylld tävling, och ska det gå så här långsamt så tar det tid.